torkar. Ingen näsa mer, jag gör med dem väl. Det är ingen fucking ser, det är ingen fucking ser. Livsöden, om du frågar mig, detta är inte äkta. Nej, det är fel man får. Nej, det ska du inte göra. Här vill jag ha. Där? Där. Och så går jag ner så. Ja. Okej. Okay. Matt, åker du beredd nu? När jag vrider mig om nu. Nu tittar du upp på mig.